Söndagen, solens dag, är enligt kristet synsätt veckans första dag. Tidigare var också almanackor uppställda så att man skrev som veckans första dag, söndagen, i enlighet med Bibelns skapelseberättelse. På söndag inleds den vecka som kallas stilla veckan. På vissa håll i världen kallas den stora veckan eller heliga veckan. Många kallar den för påskveckan, men så kallar egentligen kyrkan den vecka som inleds med påskdagen. Söndagen, nu på söndag, kallas palmsöndagen, eftersom man då minns hur Jesus red in på en åsna i staden Jerusalem och folket sjöng hosianna och viftade med palmkvistar och hyllade så Jesus som en kung. Jag sitter nu i Mariakyrkans påsklandskap, uppbyggt ungefär på samma sätt som en julkrubba, men den kommer att möbleras om på olika sätt i det som ligger framför. Och den står här som ett återkommande besöksmål som också förändrar sig varje dag i vår varje dag öppna Mariakyrka. Om man sedan följer berättelser från intåget i Jerusalem, och det kan man göra om man följer de gudstjänster som hålls varje dag i Mariakyrkan och som streamas över nätet. Fortsatt gäller att endast 8 föranmälda besökare kan delta i gudstjänsten. Men i de gudstjänsterna som man kan följa över nätet så blir det tydligt när vi följer berättelsen att det som glatt hyllade Jesus och ropade hosianna bara några dagar senare ropar korsfäst honom. Så nära kan det vara mellan hyllning och svek. Det kan vi människor känna igen, både i hur vi har blivit behandlade av andra och i hur vi behandlat andra. Stilla veckan och påskens gudstjänster, de är dramatiska. Allvaret och sorgen över Jesu lidande, död och begravning, den slår emot oss och ger oss en igenkänning i att livet, det kan innehålla sorg, smärta, lidande och förluster på olika sätt också för oss. Men den här veckan berättar för oss att inte ens i det mörkaste och svåraste i livet är vi ensamma. Gud är med genom sin son Jesus som gått genom döden för att rädda oss till ett evigt liv bortom död och grav. Men sen avslutas den stilla veckan med den 8:e dagen, påskdagens nyskapelse. Där möter oss Jesus som den uppståndne och levande Herren som lovar att vara med oss alla dagar till tidens slut. I en mörk och tuff tid finns nog ingenting som kan skänka ett så ljust och starkt hopp som det som förmedlas till oss genom den kristna påsken. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.